Iren postorat ekohunen två exopetil två där med åtta lika med noll saknar lösning. Har hon rätt motivera ditt svar? Okej. Då har vi 2x upphöjtill 2 där med 8 är lika med 0. Så trär vi båda led med 0. Nej, med 8. Så har vi 2x upphöjtill 2 är lika med negativ 8. Så vi där båda led med 2. Då har vi x upphöjtill 2 är lika med negativ 4. Då har vi, om vi multiplicerar samma tal två gånger, det är hela tiden positiv. Vi aldrig kommer att få negativ. Så kan jag förstå varför hon har sagt att saknar lösning. Men sedan när vi kommer till, vad heter den nu då? Matte 2, så ni ser också att den finns lösning på den här. Men det skulle jag skriva här. A reella lösning. Lösningar ska jag säga. Så finns det. Det finns lösningar. Men det är inte reella lösningar. Så i matte 2 ni kommer att se vad vi kallar komplexa tal.